vänster för minus, till vänster för över krön. Till höger 3. Höger 3, till vänster 1 i vägskäl, hinder inom. Vänster 2, öppna lång. Till vänster 3 minus. Vänster 3 minus 60, lyft 80. Vänster 3 halvlång, nöj på 2. Och öppna. Till vänster 4 över krönet. Höger 3, till höger 3. Vänster 6, i höger 6, till vänster 3. Till vänster 4 minus och lite grön sten inom. Till höger 3, nöj på 2, plus. Vänster 5 plus över lyftet. Nöj på 4 minus, till höger 3 sten inom. Vänster 2 plus sten inom. Krön humpa. Vänster 2 plus, till höger 3 minus över krön sten inom 50. Höger 3 plus över lyft. Håll in, 60. Höger 3 minus till varning, stort lyft, 60. Höger 2 plus, långt. Lyft av nöjt på, minus en svartvallen. Till vänster 5. Nej, höger 4. Över krön, öppen vänster 1 är vägskäl. Höger 4, öppen vänster 1 är vägskäl. Vänster 2. Till lyft. Höger 2 minus, halvlång vägskäl. Krön till vänster 5. Minus 60. Höger 2 minus, det är 900 på asfalt. 80. Höger 3 minus. Vänster 4 minus och var lite trött. Till höger 4 minus och lite frönsten inom 50. Vänster 3 plus, över krönet till varning, vänster 2 plus, öppna över lyftet. Till höger 4 minus, öppna över krön och lyft ner mål. Till höger 3. Bra.